tänkte kolla lite hur du tänker kring polyrytmik och hur man kan liksom öva upp det på ett bra sätt som trummis. Har du några liksom enkla tricks? Ja, i övningssyfte då att kolla det där är ju ett sydindiskt språk som heter konakol. Är ett väldigt, alltså att använda rösten och klapp samtidigt. För det är andningen någonstans som vi känner vad det är för någonting vi gör med och att vi håller någonting. Så det är relationen däremellan. Då har vi två saker att göra som polyrytmiskt. Och då kan man använda det här stycket just nu, det gick i 12 åttondels takt. Och 12 är roligt på det sättet att det går att dela jämnt på 2, 6, 4 och 3 i samma takt. Så att det kan pågå. Och sen kan man bygga upp saker utifrån det. Nu var det här också komponerat över en tvåtakters period så att det gick att kapa. Det går också att tänka så att det är två udda taktarter i det här fallet. Så att man tänker att det är en 11 och en 13. Men då är vi inte inne på polyrytmik utan då är det en annan sak. Men det är att stycka upp själva siffrorna och se vad kan jag göra för värde av det. Men polyrytmiskt så kan vi tänka att vi har 12 underdelningar. Och så kan vi då ta hjälp av konakol. Om vi säger takadime, det är 4. Och takita är 3. Så att om vi då tar 3 gånger 4 blir ju 12. Mm. Takadime, takadime, takadime. Och sen om vi tar 4 gånger 3 så blir det också 12. Då har vi takita, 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 takita. Så att om man säger att de går lika fort underdelningarna även fast vi byter stavelser. Mm. Och vi börjar då med att säga då takadime, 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 takadime. Och sen går det över till att gruppera dem i 3, alltså säga 3-frasen där. Då får vi alltså takita, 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 takita. Då får vi 4 stycken sådana. Då kan man därifrån säga 4 stavelserna på de 4, alltså takadime på det. Takita, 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 takadime, takadime, takadime. Tacka di med. Då har vi en annan puls som ligger samtidigt. Just det. Det är 4 pulser på samma hastighet som det går i 3 på den andra. Mm. Och för att göra resan tillbaks då gör man precis tvärtom. Då har vi takita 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 tacka di med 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 takita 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 takita. Tacka dimme, tacka dimme, tacka dimme, tacka dimme, tacka dimme, tacka dimme, tackita, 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 tacka dimme, tacka dimme, tackita, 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 tacka dimme, tacka dimme, tacka dimme, tackita, tackita. De pågår liksom samtidigt. Just det. Men de känns helt olika beroende på vad man säger och beroende på vad man klappar. Så där är en väg in i den här 12 åttondels polyrytmiken då. När du då bygger upp ett sånt här stycke, utgår du alltid från då konakol tänket eller blir det att du har övat det så pass mycket att det nu finns bara i kroppen? Eller hur, liksom, hur börjar man om man liksom aldrig har varit i kontakt med det här förut? Oj. Konakol är en väldigt bra start. Jag hade inte det från början utan jag hade andra stavelser för att hitta in i det här. För att istället för att säga siffror som är ta bort fokus från en fras. Det blir väldigt spottan av 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Det är inte samma sväng som att säga de här stavelserna. Mm. Och det blir ett bättre flöde. Men att lära sig de stavelserna upp till 8 till exempel. En bra början. Och sen kan man börja experimentera med att man vet vad underdelningen är. Och sen då att man tar dem så att man kan dela in en puls i de här olika. Så det är bara ett. Att man känner det som ett. Sen man ta, ta. Och sen har du takke, takke. Takita, takita. Takke dimme, takke dimme. Dadi genado, dadi genado. Takke, takke dimme, takke, takke dimme. Takita, takke dimme, takita, takke dimme. Takke dimme, takke djuno, takke dimme, takke djuno, ta. Det är upp till 8. Just det. Och sen det är en början att börja höra de underdelningarna att de pågår alltså att grupperingen av underdelningarna pågår samtidigt i en sån här taktart. Mm. Men att bara den enklaste polyrytmen att vi har 3 mot 2 som vi har hört.
takita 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 takita. Och sen då gör den här typ den här grejen. Ja, just det. Man hoppar emellan dem. Mm. Så att man då får se vinklingen från om jag hoppar hit. Hur känns den här då? Om jag har en, två, takita takita, en, två, en, två, en, två, en, två, en. Och har jag den här, en, två, tre, en, två, tre, som en vals. En, två, tre, en, två, och tre, en, två, och tre, en, två, och tre. Tittar jag på rytmen därifrån, då får jag en annan, då ser den annorlunda ut. Just det. Fast utifrån, om jag inte man inte bestämmer vad man ska lyssna på, så låter det likadant. Men jag kan flytta omkring här inne och uppleva olika saker. Just det. Och då om man skulle liksom ta det till trumset då, till att börja med liksom lite grundläggande. Mm. Hur skulle man kunna börja då? Om vi börjar med 3-2 till exempel, att vi då säger att vi har det på ett ljud. Så tar vi och splittar isär dem så att vi får två ljud istället. Okej. Okay. Vänd på dem så att du får, istället för att ha trean där uppe, så har du den här nere. Båda de är samma sak, fast det är olika röster som säger de olika rytmerna, pulserna. Så där är en början att se vad det faktiskt säger till oss. Mm. Sen är det då att man kan, om man har ett kit så här, så är det väldigt lätt att flytta omkring mellan flera ljudkällor. Så att om jag säger att jag tar den här som vi gjorde från början. Då, så börjar jag flytta den mellan två ljudkällor. I och med att det är tre som ska gå ut här så blir den dubbelt så lång, för den är två ljudkällor. Så att om jag tar tre ljudkällor, då går den just det runt på ett enkelt sätt. Det andra blir en längre polyrytm, för då blir det sex stycken slag över fyra. Precis. Och gör man precis tvärtom med den andra då, att man säger att man bara byter ljud mellan, om jag har två ljud här, då kommer den att gå ut jämnt varje gång. Jag tar tre ljud på den. På den tre olika startpunkter. Just det. Det blir också som tre olika rytmer, eller en lång, längre rytm. En längre puls. Just det. Och då om man också då nästa steg, blandar in lite fötter i det här. Skulle du liksom börja med att hålla någon slags alltså, puls i bastrumma, eller skulle du vilja blanda in hi-haten direkt? Beroende på vad vi, vilken nivå vi är på och vad vi har hållit på med, så är det, vi har ju oftast en reflex att vi har pulsen i hi-haten, en jämn puls i hi-haten. Den här är den foten som brukar vara den som man får jobba mest för att få loss om man är högerfotad. Mm. Så att då skulle jag börja med att utnyttja att man har den kunskapen, att man kan ha en puls där. Och sen kanske lägga ner det här i fötterna också. Så att du har en takita, takita, takita. Och känna, för då får vi en fysisk balans i det hela, som vi märker att här måste vi liksom hålla. Vi har den rytmiska balansen för att vi har förstått rytmen, så att vi vet när det ska hända. Mm. Och det tar vi till hjälp till att då utnyttjar den fysiska balansen, från att när vi sitter och märker att vi ska hålla balansen mellan två fötter, så rubbas den. Och växa däremellan också och märka då hur vi kan bibehålla, så att vi inte börjar liksom sätta oss någon annanstans, utan vi kan fortfarande hålla de här sex punkterna, två i varje fot och så båda sittbenen, att man kan se att man fortfarande har sin hållning till att ha armarna där de ska vara. Just det. Och då är det i sin tur då, om vi lägger till lite händer på det här också då, hur skulle det kunna låta till en början? Skulle du köra liksom unisont med någon fot och någon hand, eller skulle du dela upp det? Jag skulle nog börja härma då, alltså det här är ju då att jag ska kanske härma de händerna från fötterna. Ja. Om man gör tillbaka den så att du, då har jag passgång med höger och vänster mot varandra. Okay, så att
då har jag vänt den åt det hållet. Och sen då skulle jag vända på händerna fast fötterna ligger kvar. Då har vi också fått en korskoordination. Att då gör vänster hand samma sak som höger fot. Och höger hand samma som vänster fot. Just det. Så det är en bra koordinationsövning samtidigt som att vi blandar inte in någon ny rytm. Nej, precis. Men sen då att gå till att då med munnen eller med rösten ljuda den ena av dem för att man förstärker den då. Är liksom det som när man märker att andningen är på plats tillsammans med en rytm. Det är då man känner att man har fått den riktiga fysiska balansen i det. Just det. Och då egentligen att sitta med det här och laborera lite fram och tillbaka för att liksom få in rytmerna i kroppen då. Är det ja, liksom... absolut. Ja. Och nu är det ju två då, ni snackar ju polyrytmik, så nu är det två som har olika tempon. Det är ju samma sak egentligen om vi sitter med och ska låsa det ihop med att man verkar att den, det är samma sak som händer där, fast det blir inte rytmiskt påtagligt på samma sätt. Det här avsnittet sponsras av Stockholm Stage and Music, Trumslagaren, Systrarna Alvebro, Studio 19 Stockholm, 200 kvadratmeter kreativitet, en perfekt plats för frilansmusiker med kontor och studio på samma ställe.